Havet har ätit rent helvete. Jag har förstört hela mitt liv. Det har hänt så många saker. Han slår ner spik och sånt ut på vår fastighet. Och vi kör med våra balvagnar så kör vi hål i dem och står lagad däck långt ut på nätterna för att vi ska kunna sköta vårt lantbruk. Nej, fy fan, säger jag rent ut sagt. Släppa det om man har hållit på i 20 år, 25 år, va? Nej, det hörs inte alls rimligt. Gott av dig också. Vad är det du snackar om? Ja, du vill väl själv vad det gäller. Vad är det din son håller på med? Ja, men vad är det du kan ju titta på där nere. Ja, men du är ju ute på varje år. Bara håller han på och plöjer i vägen. Du håller på och plöjer på vägen här vartenda år. Hela vägen har gitt sig nu där nere. Jag är på träna och kör en bot. Hur mycket har du gjort? Ska vi göra med gemensamma träden, Carl? Vad ska vi göra med gemensamma träden nu när de är döda? Det är mina hälften. Det är inte lätt. Nej, men jag har betyget. Vänta. Kan vi ta 5 minuter? Det är mina hälften. Jag har annat att göra. Alltså, men det är bättre om vi enas här nu om vad vi ska göra och inte göra. Slog in mina tänder. Vem gjorde det? Ökesen, Götter Ökesen. Nej, fy fan, säger jag rent ut sagt. Och sen slog jag ner min frua och kan sköt efter mig. Nej, fy fan, säger jag rent ut sagt. Och slog han ner din fru? Mm. Vi var uppe vid Ivanför Ökesens gård. Får jag fråga Gotthard, slog du hans fru någon gång? Jag knuffade till henne. Jaha. Men hon gick hemifrån och 450 meter rev och klöste mig i ansiktet. Gjorde hon? Ja, det gjorde hon. Då knuffade jag kina så hon ramlade. Han har slagit ner min mor, skjuter efter min far. Och tror det kändes att komma hem kanske från skolan och det var här poliser hemma och får reda på att de har skjuter efter min far. Jag kom utgående från svinhuset där, var det så kom det en kula bett över huvudet och tog i garageporten. Ja, de skyllade först mig för det. Sen när far sa han skjuter en kråga så blev det han som blev inkallad. Det var ingen som har skjutit mig där för det blev en kråga skjuten. Fast han fick sitta för det också. Ja.